Hej! Ja, du, den här, det är det bara att vänja sig och lära känna. Vad är det för något då? Är det en kamera? Är det en vloggkamera? Ja! Det här är Jamie. Du har så fina kinder, älskling. Ja, du är lite kicklig här, ja. Gud, vad han har blivit nydig sen Jamie kom. Han, ja. Ja. Extremt. Men jag tycker det är nice. Förut kändes det inte som att han riktigt, i alla fall inte på mig. Alltså han kunde inte ligga så här. Nej. Men alltså så där är han inte på oss. Åh, himla på. Älskling, och vi ska vara med varandra hela veckan. Men hörni, det där var väl ett långt jävla intro. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Alltså jag är inte, alltså ni bara Malin, vi får i varje jävla vlogg att säga att du är blek. Men alltså, jag är inte så här blek. Jag har ju till och med tagit lite tan revel nu liksom. Ni står just nu på Jamie. Hej Jamie! Hej! Lilla tutten! Som ni ser så har jag tagit mig hela vägen upp till Norrland. Jag fick nog, det är mycket saker som har hänt nu i det sista i Stockholm som bara så här. Jag bara fan hörni, alltså det här, jag behöver komma ifrån den här äckliga, vidriga klicken. Där folk liksom bara, alltså hörni, vet ni vad jag har insett? Alltså jag lyssnar mycket på hovet. Och de sjunger typ så här, alla vill till toppen, ingen vill se dig komma till toppen. Alltså så är det i den här jävla stan. Och dessutom i alla tre branscher som jag jobbar i. Det vill säga nattklubbsbranschen, tv-branschen och typ influencer. Att det är såhär, folk hyllar liksom inte varandra. Förstår ni vad jag menar? Alltså jag tror inte ni förstår. Alltså nu ska vi inte vara sådana. Men alltså det är så mycket såhär influencers och folk som har såhär stora konton på Instagram. Som skriver till mig och typ bara, alltså Malin, jag vill bara säga att jag älskar din YouTube. Och typ såhär bara så i senaste anoxia-videon. Och bara såhär, du är 10 poäng. Men det är ju aldrig någon som, det var likadant. Jag har en polare som startar podd för ett tag sedan som bara, alltså varför har inte du lagt ut och sagt att jag har fått en ny podd? Och jag bara, alltså bro, du har aldrig någonsin ens liksom lagt ut och typ så här. Inte ens om jag taggar typ när jag lägger ut, ni vet, mina såna här små, vad säger man, teasers liksom för vloggen. Inte ens då när jag taggar folk som är med och repostar folk. Så jag bara så här, alltså jag vet inte. Det är så här, man hyllar inte varandra och det är så många som är så här, Smålet är därför du är på YouTube. Alltså du är bäst på YouTube och bara, åh, alltså du är den enda genuina influencern. Nej, alltså du vet, jag är trött. Och alltså jag älskar ju egentligen mitt liv som jag lever i Stockholm, så missförstå mig rätt. Jag älskar mitt liv, jag älskar mina vänner och jag älskar livet som jag lever där. Så att det är också en av anledningarna till varför jag bor där. Men jag har börjat liksom känna att så här, gud vad jag inte vill vara i den klicken, förstår ni vad jag menar? Och alltså så här, en annan grej också som är så sjukt, alltså folk så här, alltså jag har liksom hamnat i så här lite småtvister nu i det sista. Som är så här, jag bara, men alltså driver ni eller? Att jag hade en person som messade mig precis innan jag åkte. Han bara, jag är riktigt förbannad på dig, jag har hört att du har startat ett rykte om mig. Och så bara bla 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 bla. Jag bara, startat ett rykte. Jag fick höra en sak. Och jag frågar min vän, som dessutom är vän med den här personen som skrev. Jag fick höra det här, stämmer det? Jag vet inte, svarade hon. Vart har du hört det ifrån? Och jag liksom bara bla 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 bla. Sen så har du inte varit med det liksom. Nej, tutten. Och nu har ju den här personen då, som vi har frågade, har du hört om det här stämmer? Då har hon gått till den här tjejen och bara, du vet att Malin har startat ett rykte och går runt till alla och säger här. Man bara, alltså till att börja med, hur fan mår du? Alltså ni vet, jag blir så jävla trött. Och sen den här tjejen som skrivit, eller den här personen som skrivit till mig, är helt vansinnig. Jag bara, alltså nej, jag är så trött. Så att jag kände så här, upp till Norrland där allt är fridfullt. Och jag har liksom packat en väska full med träningskläder. Alltså inga finkläder liksom, utan bara träningskläder. Så tanken är att jag ska gå och plocka svamp och bara liksom träna, gå på morgonpromenader och liksom hitta tillbaka till mig själv. Till den här ödmjuka tjejen som inte vill hålla på med all den här draman som är i Stockholm. Oj, vad kul!
Vi har kommit hem till mamma. Jag vet inte om jag sa det när jag var hos brorsan och Matilda, men jag har ju en social media break. Alltså jag vet inte, nu försöker gumman hitta sig själv eller något, det är lite oklart. Men så jag får bara vara på sociala medier på kvällar. Så jag tänker typ så här, allt content, alltså bara för att leva i nuet. Så typ så här, men inte vet jag, om jag och mamma är ute och plockar svamp, så kan jag absolut ta upp kameran och fota liksom, och filma givetvis i vloggen. Men problemet är när man ska lägga upp det direkt, och då hamnar man och scrollar liksom. Och så, alltså jag har slutat med att jag har 8 timmar telefontid liksom. Så att nu ska jag bara sitta på telefonen och lägga upp typ så här, jag menar inte vet jag, efter middagen idag kanske, säger vi 20.00. Så det känns bra. Nu står mamma, de ska äta varma varma svampmackor till middag. Jag kommer göra typ en omelett med kantareller. Så mamma står och förbereder här. Så här är svampstuvningen. Det ser otroligt ut. Och där är hon. Alltså jag kommenterar precis hennes fina byxor. Alltså otroligt. De ser jättesköna ut. De är fantastiska. Ja, du är så fin. Bohem kallas det. Mm. Känns det bra att jag är hemma då? Men fantastiskt. Mm. Länge. Ska ha mig ut och gå mer än i skogen. Jo, men det kommer vi göra lite. Jag tänker morgonpromenader kanske. Jaja. Vadå, Aja? Jaja. Du ska ju gå, vad var det du fick höra? 20 minuter i veckan. Du, mamma ljuger. Har du gjort timmar när jag är ute? Ja, men jag vet. Alltså. Men du säger ju att, att läkaren har sagt att du ska gå 20 minuter i veckan. Mm. Och det tror jag. Jag hittar på. Ja, det tror jag. Alltså, 20 minuter per dag är ju en jätterimlig grej. Men han hade sagt 20 minuter i veckan. Men nu vet ju inte du hur illa där han jag var. Nej, jag vet. Men jag ska... Mm. Jag tror på det, ja. Är det jättevarmt? Ja. Mm. Alltså, var det så hett? Ja, det kokar ju. Det borde ju. Oh. Nej, jag tyckte det här var jättegott. Och den här, är det bara grädde eller? Nej, det är kvarg. Vad rolig du är. Jag menar, är det bara grädde, ja, eller majsena? Ja, det är majsena. Majsena eller mjöl? Ja, det är majsena och grädde. Det blir jättegott. Jag tänkte säga att det är grädde, då säger du nej, då får det vara. Nej. Jag hade till och med grädde omelett när jag gjorde morse. Wow. Mm. Kolla här, det här är de vi letar. Det är gul, rödgul trumpetsvamp. Ja, det är alla de här. Okej. Okay. Det där är ju svart trumpet, den är ju kolsvart. Ja. Men det är de här som vi aldrig har hittat. Som du hittar nu? Och så, jag hade ju hela köksbordet, jag har ju haft det överallt. Du skickar en bild. Ja. Jag kan klistra in den här. Ja, det är helt fantastiskt. Och den är så god den där. Kanske hitta någon sån där, ja, i skogen. Det är den skogen vi ska imorgon. Vi ska in macka och kaffe och... Massäck. Noras pojkvän. Och han, ja just det. Ja, han äter också eller? Ja, men han äter ju inte svamp, så jag ska gå om lite varma mackor och så. Vad har vi sagt om folks pojkvänner som inte äter svamp och kräfter? Tror du inte jag sa det åt han? Han åt inte min mangelostsås som är så god. Nej, han vägrar smaka. Hörru du blir inte långvarig. Vadå? Ja, men du har inte hört att Nalin dumpar sin kille för att han inte åt kräfter. Det är säkert, tror jag. Äter man inte kräfter och svamp och magolost i den här familjen, då blir det inte långvarig. Nej, jag hade faktiskt en kille som inte... gillade kräfter, han åt ju ingenting, om jag ska vara helt jävla ärlig. Han åt ju bara kyckling och ris typ, utan sås, för han var så här superträningss... Och sen så skulle vi på middag här, då skulle han äta kräfter. Då sa jag innan så här, jag bara, men kommer du äta kräfterna? För att det är ju ganska dyrt med kräfter liksom. Jag bara, så vi äter typ ett paket var. Så om du inte ska äta kräfterna, säg till. Han bara, nej men jag ska äta. Jag bara, okej. Okay. Sen kommer du fram igen i bilen. Han bara, men jag gillar verkligen inte kräftor. Jag bara, vad är det du inte gillar? Han hade lite så här basilskräck typ, eller OCD. Han bara, jag tycker det är nasty att kräftorna har legat på botten. Han bara, okej, okay, du kan inte äta ett par kräftor som har legat på botten av ett vatten som har blivit kokade. Så alla basiler borta. Jag bara, men du kan äta ett dött djur. Jag bara, makes sense. Det var en rolig grej. Ska vi göra det när man står? Du kan också mamma. Ja, vi kör alla tre nu. Aha. Vi ska stå på rad så här. Och sen så står längst ut börjar. Så kör vi alfabetet. A, B, C, D, E, F, G, H. Och så ska man säga, ja ah, men ska vi komma överens om det? Det är ungefär som vi har gjort när vi kör i badet. Och så börjar du, Nora, då är du A. Och då är mamma B och jag är C. Och då vet ju du redan nu att du kommer bli D. Så du kan ju vara smart och börja tänka ut innan. Så vi ska gå så här. Men vi kör namn. Namn? Ja, namn. Okej. Okay. Tjej eller kille? Både tjej och kille. Okej. Okay. Så ja, då börjar Nora. Ja. Albin. Bertil. Cecilia. David. Erik.
Fredrik. Men jag kan ju inte alfabetet. Jo, det är otroligt. Men jag måste ju gå igenom det varje. A, B, C, D, E, F, G, H, Gustav, Harald, Ivar. Nej, det går för J. Nora kan också ha en diagnos. Ja, men om du tänker att vi är alfabetet. Så att när så du hör att jag säger, om jag säger Cesar, då vet du C, D. D. Så då säger nej, du då måste du gå igenom hela. Ja. Okej. Okay. Men jag står ju och gör klamma saker. Men testa vi två bara då. Okej. Okay. Adam. Ja, vi börjar om. Ja. Bertil. Cesar. David. Erik. Fredrik. Göran. Jag gör ju likadant. Ja, men det gör jag. Jag också ramsar huvud. Sa du det eller? Erik. Han är inte bara många bättre än mig. Så hur gör han? Ja, vi är väl inte på G än? Du sa G, du var på G. Ja, men vi börjar ju om. Ja, då sa du Göran, nu säger jag samma igen. Så jag rolar tillbaka. Göran, jag är likadant. Göran. Who are you? Nej, jag sa ju Göran. Gör han, inte Göran som namn. Eller? Vad gör han? Nu låter det som jag pratar om mamma och sussa. Då ja, du sa det. Gör han. Harald. Ivar. Jens. Kalle. Nej, han heter Räkla. Fan! Ja, min omelett vart inte så fin, men allt ska ju ändå förstöras i magen. Åh, alltså frisyr finns liksom. Åh herregud, god morgon. Oj, så jag liksom blockerad. Alltså jag lovade min lillebror Kalle igår. För de börjar gymnasiet. Kalle går barn och fritid, så att de har praktik nu. Alltså ni ser ju liksom inte ens mig. Nej, men så Kalle har då praktik och har han är på en förskola som liksom ligger, ja, det är inte gångavstånd liksom från oss. Och han bara, Malin, kan du köra mig imorgon? Och jag bara, min gud älskling, absolut, vilken tid. Han bara, jag ska vara där 8. Jag bara, nu har jag släppt av han i alla fall. Klockan är 7:07, så jag tänkte ta tillfället i akt i med det att jag tänkte om man skulle typ ta en liten promenad. A walk to wake this body up. Alltså, jag har alltså en sån brutal jävla mensvärk så att det är helt sjukt. Och jag när jag har mensvärk, alltså jag får verkligen mensvärk. Så att när jag var yngre liksom, då hade jag typ så här, alltså det var en legit anledning för mig när jag hade mens. Att alltså det var en giltig liksom sjuk frånvaro eller vad man säger. Så att det är därför jag sovit dåligt i natt också. Jag har så jävla ont i magen. Jag är ju inte heller en sån som liksom så köper en gul minitampong när jag har mens. Utan det är liksom, alltså man blöder ju som en jävla kossa liksom. Ja, jag mår inte toppen när jag har mens. Och det är första dagen, eller jag fick det igår. Så nu sitter jag liksom. Jag har kört upp till ett ställe som heter Vårdgasen. Som är... Det här är våran skidbacke. Så jag tänkte nu när jag ändå var här i närheten, därför det är en väldigt fin view liksom. Så jag tänker att, alltså det är en jävla backe liksom. Men jag tänker att vi promenerar upp den här backen. Och så kollar vi lite på utsikten. Men det jag skulle säga är att jag har så jävla ont i magen och har sån mensvärk. Och hade behövt ett toalettbesök. Så att jag vet inte om jag tar mig ut ur bilen ens en gång. Alltså, konditionen hörni. Alltså, kolla här hår. Helt död, jag har inte ens kommit halvvägs. Det här är första pulshöjande jag gör sen jag var sjuk. Jag har inte gjort någon pulshöjande på någon halv månad hörni. Jag håller på att kolla vippen.
Jag tycker ju att det är roligare att hitta gula, ja. Det måste ha med färgen att göra. Jag vet, ser det, det lyser. För varje gång nu jag gick och så, nej, gula. Ja. Jag menar alltså nej, jag vill inte ha dem, men jag kan inte låta bli att plocka dem. Nej, de här lämnar liksom, både gula kantareller och trattisar. För att vi är på väg då, som ni säkert har fattat, jag var hemma och klippt färdigt en YouTube-video. Och nu är klockan 11.23 och vi ska ut i skogen. Alltså ser du att jag liksom har så packat min resväska utifrån att jag ska vara liksom en så skogsmulle typ. Fast ändå fashion typ, visst? I like it. Thank you. Så nu ska vi plocka fram. Ska du vara fashion? Men jag tycker ändå att det är lite fashion, även fast jag ser ut som en skogshuggare. Ja, ja. Jag känner mig inte som en... Du känner inte som jag känner mig. Och så... Du är skitsnygg. Nu kommer Susse. Nej, så nu ska vi plocka svamp då. Och de här har ju hittat nya favoritsvampar som är svarta och röda. Nej. Jo. Jo, svarta och röda. Svart och rödgul trumpetsvamp. Ja. Ah. Hello. Hello. Get in the car. Ska vi på tur? Nu ska vi på tur. Åh, gud vad vi ska ha det härligt. Mamma frågade precis vad mitt mål var. Vadå? Vad mitt mål var med svampplockningen. Jaha. Jag har hittat svamp, så jag. Men jag tänkte det kan vara trevligt att äta det på något vis. Nej, men jag tänkte, vi vet ju att trattisar finns det ju mycket som helst. Jag tänkte, jag kommer ju inte plocka sådana i första hand. Jag vill ju ha de här. Men är det fler som är på de här ställena som ni är, eller är ni ensamma? Är det sant? Nu kör jag fel. Men Sanna gjorde en grej på, jag antar att det är till podden, på Instagram, en sån här frågeruta. Och så stod det så här: jag kände mig gammal när, och sen ska man skriva i när jag säger Statoil till Circle K, typ såna grejer, och när jag säger Konsum till Hemköp. Har ni något sånt? Ja, jag vill ju säga Rider istället för Twix. Rider? Godis, jag hette ju Rider. Gjorde du? Ja. Känner jag mig gammal jätteofta när jag pruppar för att jag sträcker mig efter en tv-dosa. Är det för att man är gammal? Jag inte vet, såg, men efter jag fyllde 50 så pruppar jag ljudlöst. Det har jag aldrig gjort förut. Men alltså, jag gjorde det 2 gånger igår. Alltså, det är så jävla pinsamt. Birgit kom hem till oss. Och han var så himla chattrig helt plötsligt och så här, han bara, Malin, kan du poker? Och så här spelade att jag skulle vara på poker. Och sen så blev det att vi spelade ett annat spel. Och sen skulle jag ställa mig upp och göra popcorn. Och så står jag. Och så den hörs liksom. Ja. Och så blir det typ tyst. Men jag bara fortsätter prata och så här. Därför om jag tänker att if I act normal. Ja, så tror de inte att det är jag. Men sen hände det 2 gånger till. Så jag tror att de hörde men inte sa någonting. Ja. Så när ni ser det här. It was me. Kalle och Nora är så vad. Vad har du då, Susie? Inte varit så. Det hände ju inför Kalle och Henke och Lotta. Ja, men gud. I stugan när jag tar in ska kasta yxa. Men gud vad hemskt det var. Jag kände mig som ett litet barn. Vadå, var det när du släppte yxan? Ja, det var som du. Hon tog i och så bara värsta bra skiten. Jag avgivit. Värre har du nog hört. Men på tal om bra skitar tycker jag det är så roligt. Henkes, det glömmer jag ju aldrig. När jag sitter i soffan och så har vi kattungar. Och alla... kattungar är på golvet och rör sig. Och så släpper han en brakare. Och de bara hoppar ner i blomkrukor. Alltså de blir jättehäta. Jag ska tanka, gumman. Så nu är vi framme på det hemliga svampstället. Mamma tar med sig massex. Hon har gjort äggmackor. Åh, vad vi skulle haft kanelbullar. Och kaffe. Vi ska tydligen börja med att fika. Men alltså titta, vi har inte gått, alltså vi har gått 5 meter in i skogen. Det kryllar. Jag tar dem, ja. Men gud, och de är så stora. Kolla. Mamma bara, vi tar dem sen. Det här blir resen. Andas in, andas ut. Det blir bättre till slut. Men gud, det är överallt. Alltså jag blir helt till med. Det här är gul trumpet då. Röd, gul trumpetsvamp. Ser ut ungefär som en trattkantarell fast har gulare fot. Alltså jag lär mig så mycket. Och mycket godare. Och mycket godare. Mamma säger att hon aldrig har sett en sån här stor innan. Här har vi massa fler. Man ser ju hur god de är. Titta. Alltså. Oj, oj, oj. Kolla. Fantastiskt.
Gud vad det är härligt att plocka svamp. Det är underbart både för kropp och själ. Men alltså jag blir såhär, du måste ju ha så mycket svamp så att du... Ja, men nästa år då kanske inte finns någon rödgul. Tror du inte? Ja, men minns du inte år jag gav bort så mycket Karl Johan? År efter hittade jag inte någon. Så då fick jag ju ringa er och be att få tillbaka Karl Johan. Just det, din dåre. Men vet du vad jag fick höra då? Att flugsvamp som man liksom försöker har försökt undvika. Det är ju tydligen en sån magic mushroom som man kan trippa på. Jaså? Ja, så jag tänker... Vi provar. Säg till om du hittar så har vi ett litet experiment till ikväll. Vet det? Nej men ser du? Jag trodde knappt mina ögon. Men det är ända hit bort. Nej men och hela där, kolla mamma, där, ja, här. Jag har några svarta lockar. Jag får ta ut mina 30 så här säger hon. Oh my god, alltså kolla. Det bara kryllar. Men dra åt helvete vad mycket. Nej men alltså, it's a never ending story. Jag tror inte ens ni ser, det är hela vägen där. Alltså. Vad gör vi när korgen är full då? Ja, det är ju det jag menar, det är därför du måste hälla ut dina trattisar. Ja, det är ju helt sjukt men man blir ju tvingad att hälla ut trattisarna då. Det här gjorde vi bra. Ja, verkligen. Ja. Shit alltså. Så tömmer vi svampen där då och så åker vi tillbaka. Jag tycker vi åker tillbaka imorgon så vi får svampdos imorgon. Då. Nu har jag övertalat systrarna här att vi ska åka på Erikshjälpen. För att jag älskar ju second hand dels, men sen så ska vi på Oktoberfest imorgon. Så att man kanske kan kolla om man hittar någon rolig outfit. För vi tänkte inte klä ut oss, men så sa jag, kom igen. Vi är inte en sån familj som inte går in på saker. I am home and we are dead. Och nu ska vi till kvällsmat göra gyoza, eller hur man nu säger, dumplings. Med svampen som jag plockat. Sen har jag även handlat för, gissa vad vi, nej jag orkar inte, ska baka. Vi ska baka chokladbollar. Okej, let's go and get the chocolate ball. Kom med mig, vi ska bära den tillsammans på varsin sida. Da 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 da. Så fina var de inte. Nej, de är skitfula. Vill du också ha smaka? Nej. Okej, skål. Jag tyckte de var jättegoda nu då. Men gud, men jag gillar mer när de känns dark chocolate än såhär superduper söta. Så det här kan du ska smaka. Jag tror du kommer gilla dem. Om du vill inte smaka på det vi har gjort med våra egna händer. Kan jag få den där lilla då? Jag ska precis lägga på den. God eller hur? Ja. 10 av 10. Jag tror kanske den här vloggen måste avslutas nu och sen vlogga igen på lördagen. Eller vi vill vlogga när vi testar ut outfits och allt det där. Vi skulle ju hitta idag när vi var på Sankt Eriks. Skoja. Jag vet ju ni sagt Sankt Erikshjälpen hela tiden och det heter Erikshjälpen. Men vi skulle ju försöka hitta outfits till Oktoberfest. Får du smaka på en röd gul? Den ligger där. Nej, men. Det enda vi hittade i alla fall, eller som mamma hittade, var den här. Kolla vad fin det var hatten. Skål på dummen. Så där har man väl inte. Nej. Så att, men vi säger väl då tack för att ni har tittat. Fortsätt titta. Prenumerera om ni inte redan gör det. Så in, prenumerera. Like and comment. Jag lär mig aldrig. Nej.